Nej, det var inte dumt. Åh, oh, fy fan vad äckligt. Aladdinasken var jättegod förr. Sen bytte Marabou ut alla goda delar. Idag så ska vi göra en helt ny förbättrad Aladdinask. Men är asken god nog? Eller måste den förbättras? Vi ska kolla vad folk tycker om det här på stan. Ursäkta? Ja. Aladdinasken, den har blivit tråkigare med åren. Det stämmer. Äter ni Aladdinasken på jul? Nej. Tycker du inte om Aladdinasken? Nej. Never taste. Never taste. Allt goda är borta. Ja, det verkar som att folk håller med. Men hur ska vi egentligen förbättra den? Smaka lite för lite jul. Alltså på julen äter vi saker som gröt och pepparkakor. Vi äter ju inte jordgubbskräm. We have a plan to, you know, make it even better. You know, new tastes. If you wanted to know... If you wanted... What do you like in chocolate? Chocolate? Mer mörk choklad. Mer mörk choklad? Nej. Det smakar inte så mycket jul egentligen. Nej, bara julen då. Ja, vad är julen egentligen? Jag och Emil satte oss och spånade. Det är ju sill. Senapssill. Hårda paket. Stearinljus. Gummiklack. Under the mistletoe. Vi spånar vidare och listar de 10 mest juliga saker vi vet. Först ut köttbulle. Ja, men köttbullar. Nej, inte i choklad. Köttbullar. Åh, oh, nej, nej. For it's a very, you know, Swedish thing to eat this. Nej, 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 nej. Är det någonting julen förknippas med så är det ju köttbullar. Inte bara det att vi äter på julbordet, det är också Lady och Lufsen. Nu ska vi skapa tryntryffel. Tryffel! Okej, den här är ju enkel, tänker jag. Ja, det här är egentligen bara att doppa köttet. Och så sänker du ner den här. Nej, nu är du där och duttar igen. Köttbullar. Nej. En pralin som jag tror hade varit riktigt god är att man blandar allting som finns i Aladdinasken till en pralin. Mm. Man kanske ska respektera ändå traditionen. Ja. Få kvar det här på något sätt. Man får ju ta från det undre lagret på jul. Skit i det. Det här har man ju aldrig provat. Nej. Oh. Oj, shit vad det luktar bränt. Gud, och det luktar... Hur kan det gå så fort? Oh, alla dina favoriter, alla din. Där har vi den. Efter ett tag kände vi att vi behövde lite hjälp, så vi besökte ett riktigt chokladproffs. Ja, vem är du? Jag är Martin Isaksson. Ja. Jag är aktiv på chokladfabriken. Kan du hjälpa oss? Ja, men självklart. Vilka smaker förknippar du med julen? Jag gillar ju pepparkaka och glögg. Tomte. Det blev snabbt tydligt att Martin var mycket kunnig på sitt område. Glöggpraliner, kyltunnel, lock, tomte, stick, pralinvåg, lite matplåt. Vad är det här? Lampa. Efter att Martin pekat på allt i lokalen var vi redo att fortsätta. Vad tycker du om att vi svenskar trycker i oss den här asken år efter år? Den fyller ju sin funktion, men jag tycker ju att det är roligt med lite omväxling. Och det är här vi kör julbadet sen. Så får de åka något varmt. Men Martin, vad är det som hänger där? OS-gulden. Jaha, va? Ja, vi vann VM också faktiskt. Jaha. Och efter 3 timmars intensivkurs var vi redo att fortsätta. Klipp till det här. Nej, det värsta jag sett. Någonting som är jul när man tvingas gå och plocka upp barr under granen. Ingen har sett så stolt ut att hålla på. Det här kan bli gott. Marsipan. Den här kan ju faktiskt ha formen av en gran då. Jag tror ingen vill göra det här hemma. Jo då, och sen gör man så här. Knådeband. Ja, kanske varför inte. Den här ser god ut. Doppit in choklet. Yeah. Okej. Okay. Det var Barrabas på krysset. Kan man äta barr? Definitivt. Granskott är ju jättegott. Där har du en slogan. Någonting som ingen annan människa i världen äter för att det är rätt vidrig idé. Sill. Det är väl typ rutten fisk. Ja. Släkting som heter Gunnar. Och han kom varje jul och så sa han: äter ni inte min spaghetti? Never taste. Jag vet inte, alltså den som äter spaghetti. Never taste. Ska jag tippa över den här kanske? Ja, det här är inte vackert. Nej, det kan jag hålla med. Så. Nej. Kanske lite lök. Måste ju vara sillkänslan. Men det är inte gott. Det funkar. Känner du till alla din asken? Nej, ja, alla din asken, ja. Där brukar du äta den kring jul? Nej. Ja, alla din... Ja. En sak som jag tycker känns väldigt julig är det här med slasken. Tänk om man ska blanda ner lite gammalt grus och bös ner i... Det är ingen hit heller. Nej. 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 Inblandat med snö hemifrån. Emil. Det finns ju snö här. Ja, men det visste inte jag. Till julen hör ju definitivt det här med snö och slask och skotta.
Åh gud, så jag har hittat lite sten på innergården. Det här är ju typiskt en sån sak som man inte äter. Ja. Men det är väl smaken av jul på något sätt. Alltså en sak som människor är som tokiga i nu för tiden. Salt. Ja, kanske varför inte. Salt! Nej men salted caramel. Och man har ju salt på vägen också. Ska jag sprinkla lite salt på då? Nej. Salt Bay, kommer du ihåg dem? Nej. Jag häller som en vanlig människa. Det här är typ finast hittills. Ja, slask tänker man ju på, men det har ni väl inte i. Vad är problemet med att ha sten i pralin? Men det är ju inte gott. Det är alltid en massa snack om batterier kring jul. Barnen önskar sig klappar av olika slag, batteridrivna. Så när man glömt själva batterierna, julhelgen är förstörd. Vi ska se till så det här problemet aldrig mer uppstår. Vi ska göra en batteripralin. Ja. Batplaglarin. Nej. A. Men pralin då? Det är två stora A. Pralin, det är faktiskt bra. Gör inte detta hemma. Vi ska prova detta nu i alla fall. Vi kan prova. Det står inte att man inte får äta dem. Tänker du bli en elektrisk stöt av det här nu då? Är det allt? Ja, det här var en dålig idé. Nej, inte i choklad. Nej. Men dekorera med små batterier. Nej. För barnen. Just det. Den här ser jag fram emot att sätta i halsen. Yes, ja. Giftigt. Ja. Men... Ja. Ska vi göra en brysselkål kanske? Kålbulle? Kåljul. Ja, alltså jag gillar ju kål. Vet att det är senapsbrist i världen? Folk är som toka i Frankrike. De är lättretiga som... Skinkmacka. Kommer du ihåg det? Från Madicken. Ja, skinkmacka fick jag. Men nu är det en sån här julskinkemacka. Det är Edvard Bloms skinka. Det kan inte vara hans egen, alltså enda lykt. Hans skärt. Den är ju stor nog för att skära lite ur varje jul. Inte varje jul. Nu ska vi se ännu en bit som det skinkar. Nej. Snyggt. Så. Ja. Så placerar vi Edvards röv. Hans skärt. Ja. Tänk att Edvard sätter sig på sin egen produkt här. Ja. Smaken av senap kontrasterat mot chokladen. Vad ska man tänka på? Alltså, att inte få ta överhanden. Senapshetta kan ju faktiskt lyfta saker. Oavsett vad man äter och dricker på julen så resulterar det alltid i samma sak. Man får ont i huvudet. Vi tänkte så här, vi gör en pralin som man kan äta då i slutet av julhelgen som liksom återställer den. Du, det är inte så lätt! Och för att toppa så har vi såklart möllertran. Nej. Det här är det vidriga. Luktar du? På riktigt, lukta ner burken. Wow! Det här är alltså fiskolja. Så här ser det ut. Det blir bränt. Smaken av bränt är smaken av jul. Och eftersom det här är tv så har vi... Nej, vi har inte förberett. Vi har ställt fram den här. Möt ert pepparkakeland. Ser ut som att du ska plocka upp din plastpåse. Ja. Du, det här luktar lite gott faktiskt. Nej. Snyggt. Ja. Alltså, ja. Det blir inte gott. Nej. Kokt ägg. Den här biten skulle kunna vara den i asken, du vet, som är den vita. Konsistensen tror jag är god. Mm, och sen inte det här mjuka äggiga. Alltså man doppar den här, man fyller den här med kaviar och sen så doppar man allt i choklad. Och ser det som en gött paket liksom. Gud vad det här kommer, vidrigt. Och det här är rätt nasty faktiskt. Vi gör en sån fin uppläggning. Och där är den. Den perfekta Aladdin-asken som alla borde äta. Vi tackar Martin för all hjälp. Och det är dags att provsmaka. Ja, vi ska smaka. Kommentera vilken ni helst har ätit. Mm. Det här är alltså den som smakar alla dina askar. Den här var ju god. Nej, det var inte dum. Du, den här kan vara bra att spara som en munskölj. Ja, ja, den här är helt rätt. Köttbullen. Nej, verkligen. Okej. Okay. Åh, gud. Nej. Jo, du måste. Helt ärligt tyckte inte jag att det var så illa. De smakar helt okej. De smakerna var inte helt sjuka mot varandra faktiskt. Det är vad som man säger. Det funkar bra. Du vill riva av den värsta första. Ja, men jag tror det är bra. Ägget. Nej, du kommer att smaka en dofter. Du äter väl ägg, väl? Gud, det här var inte gott. Pepparkaka! Den här tror jag är god. Oj, den var fin. Det frasade fint. Mm. Där. Den här tror jag på. Man har väldigt mycket bränt. Alltså, den var inte så illa ändå. Den var bra, inte bättre. En semäcklig. Ja, den här är ju... Åh, gud. Oj.
Ganska härlig textur på den. Men så stort du ger mig. Ja, men du gnaga. Det värsta, jag har typ mer problem med senap än vad jag har med liksom sill. Inte så illa ändå. Nej, men alltså inte god heller. Det är ändå lite kul med den här senapen. Mm. Jag tyckte inte det var så illa. Granbarr. Vilken resa den här granen har gjort ändå. Det luktar barr. Det luktar lite fräscht. Väldigt grynigt. Alltså det smakar som att man äter något som inte ska ätas. Mm. Man äter typ tvål. Mm. Eller gnager på en pinne typ. Alltså, inte så illa heller. Yes! Grus och vägsalt. Åh, när det krasar gött. Det anar man gruset. Oh. Saltet gör sig bra. Mm. Det är lite kul. Det var inte äckligt. Oh! Jag vet på en sten. Alltså smakmässigt, helt okej. Stenen förstör lite. Batteri! Just det. Alltså jag får stöt. Nej. Men det är klart jag får. Du får det inte. Men vad gör du nu? Ska Nej, men vad ska jag göra? Det smakar lite syrligt. Nu kör jag. Batterisyra. Alltså, batteriet är ju hårt. Choklad och mjuk. Det är ju bra. Den var väl sämst hittills va? Oh. Det här var den sämsta pralinen som någonsin befunnit sig i de här lokalerna. Det värsta är att den här har ju liksom fryst och sorterats upp och liksom alla vidriga omständigheter. Åh, vad äcklig! Sältan gjorde gott. Ja, men du, det var inte dum. Det var ju inte livsfarlig. Nej. Men ägget var ju värre. Brysselkålen. Jättefint. Hela? Ja, okay. 1, 2, 3. Alltså. Va? Ska nog inte vara ihop. Jag tror jag klarar inte av sånt som jag inte är van vid. Nej, det här är ingen van vid. Nu har man ätit allting, man har rejäl huvudvärk. Nej, det här är vidrigt. Ska man äta själva dosan? Nej, den var god. Ja, men den var inte äcklig, helt ärligt. Nej. Det var lite kul. Ja, men smakar jordgubb och sorben. Mm. Ja, hörni, nu har vi testat allihopa. Tack för att ni kollade. Gör er egen Aladdinask. Mm. Vill ni se oss förbättra någonting annat? Skriv gärna en kommentar. Ja, ha det bra nu. God jul. God jul. Hej då. Tack så mycket. Ha en bra jul. Ha det fint. Hej då. Ja, tack så mycket. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Tack så mycket för engagemanget. Ja. Han svarar ju på svenska och jag pratar på engelska. Himla dumt. Ja.